Vid randen av en stor skog bodde en fattig vedhuggare med hustru och två barn. Pojken hette Hans och flickan hette Greta. Mannen hade smått om det, och en gång när det blev dyrtid i landet kunde han inte längre skaffa dagligt bröd. Så man låg om kvällen i sin säng och grubblade och vred sig i oro, sa han till sin hustru. Vad ska det bli av oss? Hur ska vi kunna ge våra stackars barn mat när vi inte har något åt oss själva ens? Vet du vad, svarade hustrun. Imorgon bittida tar vi med oss barnen ut i skogen där den är som tätast. Där tänder vi en eld och ger dem ett stycke bröd var, och så går vi till vårt arbete och lämnar dem ensamma. De hittar säkert inte tillbaka hem, och så blir vi av med dem. Nej, hustru, sa mannen, det gör jag inte. Hur skulle jag kunna förmå mig till att lämna mina barn ensamma i skogen? De vilda djuren skulle snart komma och slita ihjäl dem. Ack din tok, sa hon. Då måste vi ju alla fyra dö av svält, och du kan lika gärna hyvla brädet till likkistorna med en gång. Och hon lämnade honom ingen ro förrän han gick med på hennes förslag. Det gör mig i alla fall ont om de arma barnen, sa mannen. Av hunger hade inte heller de båda barnen kunnat somna, och de hörde allt vad styvmodern sa till deras far. Greta fällde bittra tårar och sa till Hans: Nu är det ute med oss. Tyst, Greta, sa Hans, och oroa dig inte. Jag ska nog finna en utväg. Och när föräldrarna hade somnat steg han upp, tog på sig sin jacka, öppnade dörren och smög sig ut. Där sken månen klar, och de vita kiselstenarna som låg utanför huset glänste som silverslantar. Han böjde sig ner och plockade fickan full med sten. Sen sprang han tillbaka in och sa till Greta: Trösta dig, kära syster, och sov lugnt. Gud överger oss inte. Nästa morgon kom styvmodern och väckte de båda barnen redan innan solen hade gått upp. Stig upp, latmaskar. Vi ska gå till skogen efter bränsle. Så gav hon dem en bit bröd var och tillade: Där har ni till middag, men ät inte upp det i förväg, för ni får inget mer. Greta tog brödet under förklädet eftersom Hans hade fickan full med stenar. Så begav de sig alla fyra till skogen. När de hade gått en stund vände Hans sig om och såg på deras stuga. Detta gjorde han gång på gång. Fadern sa: Hans, varför stannar du och stirrar så? Rör på benen istället. Käre far, sa Hans, jag ser på min vita katt som sitter uppe på taket och vill ta farväl av mig. Din tok, det är inte katten, det är bara morgonsolen som lyser på skorstenen, sa styvmodern. Men Hans hade inte tittat efter katten, utan kastat blanka kiselstenar på vägen. När de var mitt inne i skogen sa fadern: Samla nu ihop bränsle, barn, för jag ska tända ett bål så att ni inte fryser. Hans och Greta samlade då ihop ris, ett helt litet berg. Det tändes på, och när elden flammade högt sa styvmodern: Lägg nu vid brasan, barn, och vila. Vi går och plockar bränsle i skogen. När vi är färdiga kommer vi tillbaka och hämtar er. Hans och Greta satt vid elden, och när det blev middagstid åt de sina brödbitar. Eftersom de hörde slag som av en yxa trodde de att fadern var i närheten, men det var inte yxan utan en gren som han hade bundit fast för ett förtorkat träd och som nu slog i blåsten. När de hade suttit länge så föll deras ögon ihop av trötthet, och de somnade och sov djupt. När de slutligen vaknade var det mörka natten. Greta började gråta och sa: Hur ska vi komma ut ur skogen? Men Hans tröstade henne och sa: Vänta bara tills månen går upp, då hittar vi nog hem. När så fullmånen hade stigit upp tog han sin syster vid handen och följde kiselstenarna som sken likt nypräglade silverslantar och visade barnen vägen. De vandrade hela natten, och när dagen grydde kom de till sin fars stuga.